Hej och välkommen till Paulas kök. Ikväll ska jag göra pasta. Åh, vad jag längtar. Det var så länge sedan. Jag skickade kameraman och plockade lite brännässlor. Det är fantastiskt när man kan bara gå utanför och plocka, vad heter det? Saker som man kan använda till måltid. Det gillar jag. Dock fanns inte allt jag behövde där i skogen. Så jag fick gå på Ica också. Jag ska göra brännässelpasta. Det är det. Vi är helt överens om. Det blir det. Och till det kommer jag att göra en fyllning på en god... jag trodde aldrig jag skulle säga det. En god gorgonzolaost. Väldigt krämig. Och, alltså, man blir bättre med ålder. Man börjar uppskatta andra saker. Nej, den är faktiskt god. Så jag ska fylla den med gorgonzola. Och så har jag köpt en rökt skinka som jag använde förut. Och lite whisky kommer jag använda till fyllning om min pasta idag. Till det vill jag servera en buljong. Och jag kommer använda det parmesan. De som blir över. Den där är lite, så jag kommer att sno den där ända från den där parmesan. Och kom och koka den. Jag kommer att stoppa dem i såna där gulliga påsar som man kan köpa på Kitchen Corner. Kolla, kan man ha sina örter och sånt. Men denna gång jag kommer inte ha örter. Jag kommer ha parmesan. För att det är bara den anledningen att den inte ska fastna i botten. Så medan jag gör pasta så kan buljong koka, så behöver jag inte vara där och röra hela tiden i panna. Smart, va? Så. Det rinns en till bit där. Så kan jag bara lägga den i min panna så får fonden koka, eller buljong. Och jag behöver inte vara orolig att det ska sabba hela buljong. Kan man nå där. Och kom använda selleri, persilja, morötter. Kom och dela vitlök och lök och bara rosta. Så, men ni får hänga på. Jag ska bara plocka här brännässla och koka dem och så göra pasta deg. Nu kokar min vatten så jag lägger på brännässlor utan önskan. Så. Jag tror inte att jag behöver så mycket mer faktiskt. Det är bara till en sats. Ja, men nu får det koka bara några minuter. Sen rinna av och så kör vi matbryddarna. Så där mycket blev i brännässla. Så lägger jag den. Och så har jag träg. Jag använder elägg. Det finns många som använder mest i gula, men jag kör röla. Det brinner på pastan då. Så där. Och 2 matsked olivolja. Så. 1 tesked salt. Sådär. Och så mixar jag allt den där tillsammans. Och sen in med mjöl. Alltså. Hallå.
han vill inte idag. Så. Nu. Och sen kanske jag ska göra det här också bättre. Nu har jag mixat lite, vad heter, ägg och brännässlor in med 5 deciliter 00. Och sen lite vatten tror jag att det behövs. Vi får se hur mycket vätska det brännas då. Så. Jag lägger på lite mjöl på bänken här. Och ta min deg. Så. Här är färdig. Sen när jag arbetat ett tag, då ska den gå i kylen och vänta där på mig en halvtimme. Så ska jag göra min buljong och min filling. Nu är det dags att göra buljong. Och jag har delat morötter. Jag tog 3 morötter. Bladpersilja. Selleri. Tog 3 kärk. Gul lök och vitlök. Vitlök kommer jag att dela bara så. Sådär. Och lök lika så. Så. Jag har min panna här som sagt. Så, olivolja. Sådär. Och sen lägger jag min lök och vitlök. Och så får det karamellisera rätt tag. Några minuter. Nu var inte olivolja så varm eller. Så. Sådär ja. Sen ska jag in med svartpeppar. El. Min påse från Parmesan. Färsk timjan och resterande grönsaker och vatten som det får koka då. Så. Nu har jag fått lite färg på min te. Så nu är det dags att lägga resterande grönsaker. Jag tar morötter. Ställer i. Det går så gott. Persilja. Så. Och mina påsar från Parmesan. Och timjan. Så. Svartpeppar. Sådär ungefär.
och så vatten. Så. Nu får den koka här. Och sen ska det sillas och är det redo till pasta. Jag köpt de där tunna rätta fläsk som jag köpt. Den är fantastiskt god. Det blir bra smak. Så jag kommer att blanda det i osten. Så jag bara delar så. Och fräsa lite snabbt i panna. Och även denna gång, inga ricotta kommer jag använda. Bara parmesan. Så. Det är mycket fett som sagt, så jag behöver inte fett i panna. Så jag kommer köra. Hur kände du också? Och den gör så mycket i de där pastafilmen. Den tar inte gädda alls, men den finns där. Och det blir jättebra med den där buljong med parmesan och Det gillar vi. Så, snart är det dags att stänga av pannan och gå och hämta en skål och blanda husky, whisky, parmesan och den där fläsken. Så, det behövs inget mer. Nu är det dags. Ta den goda whisken. In i burken. Så. Jag vill ha konfiterad vitlök. Baja. Parmesan, snart är det slut. Så. Vitlök vill jag ha utan. Så. Dags att göra en ny sats, säger jag. Så. En till. Sådär, ja. Försök att mossa den här i osten. Sen en skvätt whisky. En matsked de lördag. Sådär. Och parmesan. Titta, jag har rivit så mycket. Sådär. Den där stekt fläsken. Sen det kommer göra såsen. Sådär. Svartpeppar. Och det behöver faktiskt inget mer. Det är utan att påsa på parmesan som jag har rivit på. Sådär. Och sen bara mixa detta.
Ni såg inte, men i min buljong så la jag 2 lagerblad på alltså parmesan är helt mjuk och det doftar ljuvligt. Så jag ska låta den koka här långsamt, min buljong. Jag ska börja med min pasta. Jag har fyllning klar. Kom bara och en tesked som ni ser, det är ganska fast, som jag kommer att lägga i min pasta och göra. Får se om de blir som jag har tänkt. Så, deg känns fantastiskt, elastiskt och bra. Lätt att arbeta. Det gillar vi. Så. Och sen en gång på showa. Sen är jag klar. Så. Då blir här. Så där ja. Så. Nu har jag kommit till min sista cappelloni, tror jag heter. Så stänger här ihop där. Så. Försöker peta där inne. Och så en blöt finger där. Och så bara ihop där. Så. Här bara Ella som jag behöver till middag, eller inte till middag typ, det blir alldeles så mycket. Och jag har inte använt Ella deg. Jag har mer deg kvar i kylskåp som jag kommer att hitta på någonting imorgon. Så nu är det bara vänta tills vatten kokar. Jag ska silla buljong ska jag göra. Och smaka av och se om det behövs någonting där. Så häng på vet jag. Nu kokar min pastavatten, så lägger jag min pasta i och 3 minuter, eller när de flyter ihop så är de klara. Jag har enoki svampar hemma, så kommer jag dela med sax såna små och bara lägga i min tallrik. Min pasta kokar här, jag lägger olivolja här. När den har kokt så blandar jag här. Jag tycker det lyfter upp. Det känns inte så dött. Och buljong så kommer jag inte ta därifrån. Jag tog en sill och så lägger jag direkt på tallrik. Men ni kommer att se hela vägen. Nu är pasta klar. Så la jag i mitt fat här med olivolja. Som ni ser, det blir lite mer liv i pasta, lite mer lister, eller vad ska man säga. Så. Och snart är det dags att plöjta. Jag har lagt mina små svampar där i tallrik. Och nu lägger jag på min pasta. Där. En till där. Så. Min buljong är där. Så tar jag min sill här. Och bara silla här på pasta. Och jag är inte riktigt klar än. Jag vill ha
parmesan, så tar ostivel och bara hyvla på. Så. Så. Och ta dem färsk timjan. Ta lite blad och bara lägg på buljongen. Så, då är det lördagsmiddag avklarad. Voilà, bon appétit!